Gött att vara lite halvt stressad. Så, idag ska jag... ni ska få vara med mig på min vlogg idag helt enkelt, va? Nej, idag ska vi göra en vlogg, så skulle jag säga. För jag ska idag färga mitt hår och klippa mig. Och jag är hos frisören kanske en gång var åttonde år typ. Jag har nog varit hos frisören fyra gånger i mitt liv. Så att jag ska bli pank idag och jag ska färga mitt hår. Jag vet inte vad det blir. Mitt hår ser ut så här nu i alla fall. Det är väldigt olika färger och så vidare. Och jag vet faktiskt inte vad det ska bli, utan jag har sagt till frisören att hon får fria händer för att jag känner att jag har lagt ner mitt hår helt och hållet. Jag orkar liksom inte bry mig. Så nu har jag varit hemma snabbt, typ på 5 minuter, hunnit kissa har jag gjort. Jag ställer ner här. Så jag har hunnit kissa, jag har hunnit att skriva en liten kärlekslapp till Andreas när han kommer hem, så har någonting kul att se fram emot. Förhoppningsvis om han tycker det är kul. Och sedan, det är typ det jag har gjort helt enkelt, för jag slutade jobba tidigare och jag slutade typ 2:30. Och jag ska vara hos frissan klockan 3 och klockan är nu 2:45. Jag bor i Jönköping så att det är inte jättelångt för mig att gå in till stan, men det tar ju typ en kvart och jag har typ en kvart på mig nu så att jag är lite stressad faktiskt. Jag vet inte om jag kommer filma någonting där på salongen, det märker vi. Jag ska sätta på mina skor nu. Det är jävligt gottigt väder ute också, så att jag har skinnjacka på mig. Det kommer bli för varmt. Och jag lökar, men ja. Så, här blir det lite snabbt. Så här ser jag ut idag. Jag har ju på byxor, en tröja och en skinnjacka på mig. Och ja, roligare så där blir det inte i mitt liv. Plånbok är bra, för det ska man bli lite pank av. Men nu kör vi. Jag får se hur mycket jag filmar, om jag filmar någonting. Men vi håll tumma att det blir bra i alla fall. Så, nu är jag hemma och jag vet inte hur mycket ni ser utav mitt hår. Jag får se här om jag kan ställa mig i ett fönster så ni kan få se. Mitt hår skiftar mycket i lila. Och jag är faktiskt svin nöjd. Det är ljusare lila här till och mörkare här vid. Och jag är verkligen skitnöjd. Jag vet inte hur mycket ni såg, men jag kan slänga in före och efter bilder i så fall. Just nu sitter jag och lyssnar på YouTube pepplåt från Daniel Norberg. Lyssna in den eller kolla in den. Och nu ska jag äta lite chiafrö och havssaltsriskakor. Så goda. Sen så ska jag faktiskt tvätta av mig detta sminket och sminka om mig. För att idag är Andreas borta, vilket innebär att det är min YouTube-dag eller YouTube-kväll. Så jag ska spela in några videos faktiskt, eller någon. Jag vet inte, det kanske blir en eller två. Och ja, typ det händer väl. Jo, så jag ska laga mat också sen, det är kul. Klockan är typ nu 7 så att det är inte så mycket kvar den här kvällen faktiskt. Det är ganska, kvällen går snabbt tyvärr när man har kul. Men jag satt hos frisören i cirka 3 timmar. Och ja, jag vet inte hur mycket ni ser, men den skiftar lite i lila. Och jag är så jäkla nöjd. Jag känner att jag trivs i detta och det är väldigt, väldigt lockigt. Hon lyckades få klockarna väldigt, väldigt bra. Så det är jag nöjd över. Ska vi se här. Inte lätt att hålla den här kameran. Som sagt, jag ska lyssna klart på Daniels låt till guldtuben där. Alltså jag är så jäkla taggad på guldtuben. Som ni kanske inte, jag vet inte om ni vet den, men den 2 maj så kommer jag vara på guldtuben tillsammans med andra youtubers och jag är svintaggad för det. Så att om vi ses där så kan ni ju säga hej. Typ. Är det någon som ska dit förresten? Det hade varit kul att veta om någon ska dit. Så ja, det är väl typ det. Och jag ska gå dit med min kompis Malin. Hon ska faktiskt komma hit imorgon. Så ska vi spela in en video tillsammans. För jag tänkte att det var kul att veta att ni vet om hon är. Om ni då ska till YouTube. Så ni undrar vem hon är liksom. Som bara kommer från ingenstans. Så hon ska följa med mig. Och vi åker upp på fredagen. Så vi kommer vara i Stockholm fredag kväll. Och så kommer vi vara till söndag. I love Stockholm. Alltså... Stockholm är staden jag ska flytta till och bo i någon gång i mitt liv. Jag måste det för jag älskar Stockholm. Om jag får välja mig Göteborg i Stockholm hade jag slängt Göteborg någonstans. Jag gillar verkligen inte Göteborg, jag vet inte varför. Stockholm, det gillar jag. Ja, i alla fall nu ska jag sluta bladdra och äta lite riskake. Ta bort mitt smink som jag har nu som egentligen bara ögonbryn och mascara. Och sminka om mig. Varför jag alltid tar bort mitt smink? Alltså jag kan inte sminka på mig. Om jag har haft gammalt smink på. Nu, alltså nu är det ju bara mascara och ögonbryn. Men jag känner mig inte riktigt fin. Om jag har kvar detta sminket så ska jag toucha upp det. Utan jag vill allt
från början ska vara nytt helt enkelt. Så att jag köper det, sen ska jag laga mat som sagt. Så ja, så blir det helt enkelt. Men vi hörs sen. Det värsta jag vet med att laga mat är att hacka lök. Man gråter jämt. Alltså, jag hatar hacka lök. Oj. Tänkte jag skulle visa er när jag hackar lök här då, va? Nu hackar jag dock. Men han kanske inte är den mest ultimata. Så nu är löken hackad. Nu ska jag laga mat. Som ni ser, jag tar bort mitt smink. Jag råkade fastna lite framför YouTube faktiskt. Så att jag har inte kommit så mycket mer så här. Och klockan är snart 8. Så att it's gonna be a good day today. Så ja, nu ska jag fräsa lite lök. Just det. Sen så ska jag fräsa lök. Sen har vi köttfärs. Som jag ska fräsa. Sen ska jag göra en soppa. En köttfärssoppa. Det blir nog skoj kanske. Jag har faktiskt aldrig ätit köttfärssoppa. Så att det blir spännande. Det blir något nytt. Det blir roligt. Men ja, som sagt, jag ska göra det här. Under tiden där jag håller på att koka och sånt, sen så ska jag sminka mig, så att ja. Vi får se hur kvällen slutar när jag orkar sminka mig. Jag känner mig så jäkla trött nu, men ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Det här är så typiskt mig. Vad kan klockan vara? Typ 7:15 snart. En vardag, så det är sådär kul. Jag borde typ ligga i sängen. Nej, inte riktigt. Men jag i alla fall har då sminkat färdigt mig. Och nu bara känner att jag orkar inte göra en video just nu, men nu jävlar har jag sminkat mig, så nu tänker jag fan om jag gör en video. Gött, någon av mina grannar ligger just nu. Det är kul att de... Jag har faktiskt aldrig hört någon ligga i så. Det brukar inte vara så lyhört, men det är kul att de får till det liksom. Det är ju gött. Eller? Sex är nice. Så kul för dem. Stöna lite till då! Nej, slut då. Fan vad grym. Ja, nu ska jag sätta igång. Så här ser det ut. Det är kaos. Men ja, jag ska sätta igång det här och göra en video. Och sen får vi se vad kvällen tar oss. Så att säga, här har vi gjort en soppa. Det är faktiskt en köttfärssoppa som sagt. Så att jag får se om det är gott eller inte. Och sen så har jag mitt iste jag ska blanda. Och sen så ska jag nog bara ta det lugnt helt enkelt. Vad är klockan? Fan, klockan är 8:30 då. Det har gått jävligt snabbt. Men nu ska jag spela in lite videos till er helt enkelt. Så, då har jag spelat in för dagen. Och jag har spelat in en chitchat with Nat och en haul. Och jag är inte nöjd med någon av videoserna. Så när jag sitter och redigerar så får vi se helt enkelt. Det är ofta jag brukar göra videos och sen bara känna fan vad dåligt det här blev. Så då brukar jag faktiskt ta bort de videoserna. Och göra om. Och det är väldigt trevligt. Nu ska vi se. Nu ska vi... Jag drar alltid för... Åh, fy fan. Kolla här. Det här är varför man inte öppnar fönstret. Ni ser det här äckliga jäkla spindeln. Du får fan inte komma in då. Nej, kan du stå där, det lilla äckel. Åh, jag hatar spindlar. Fy fan vad äckligt. Ja, jag ska aldrig öppna fönstret. Alltså jag har sagt till Andreas att han får putsa fönstren. Men åh, det bara kryper min kropp nu. Fy fan vad äckligt. Att han får putsa fönstren, men han får fan inte öppna dem. Det blir svårt. Men om han ska öppna så får han ha dammsugare över. Åh, vad äckligt. Och det bara kryper i mig nu. Fy fan vad äckligt. Usch. Usch, usch, usch. Här har vi matlådorna i alla fall. Kul jul. Julen är kul. Vad är klockan på dygnet? Den är 9. Så jag tänkte faktiskt att jag ska redigera lite videos. Jag ska ta upp massa kläder från golvet. Vad ska jag göra mer sen? Jag ska redigera videos. Det sa jag. Och jag ska skriva min dagbok. För jag skriver dagbok varje kväll. Sen ska jag ta om mitt smink nu tänkte jag. Och ja... Det är väl det. Stänga av tvn kanske, för det är ingen som använder den just nu. Ska vi se här. Så. Kul. Nej, nu så vet jag inte om jag ska fortsätta denna vloggen på någon annan dag. Jag tror faktiskt att jag kommer redigera denna video. Och lägga upp den nu då. Så får jag se helt enkelt hur... Alltså jag vet inte om ni gillar så här endagars vloggar. Eller om jag vill ha så här flerdagars vloggar. Det är lite svårt att veta. Så, ja...
Nu åker snart min patient upp. Det var inte det, för jag ska ju byta om snart. Nu är det ganska dåligt ljus här, hoppas det är okej. Nej, jag vet som sagt inte om ni tycker om endagsvlogs eller flerdagsvlogs. Det kan ni gärna förklara för mig vad ni tycker. Nu ska jag redigera lite videos och känner att jag har inga bra YouTube-dagar just nu. Och jag vill gärna lägga upp någonting på YouTube, men det finns ingenting jag vill lägga upp. That's quite hard actually, so yeah, this is it of this vlog, I think. Jag tror att jag kommer stänga av här nu. Vi märker om vi vloggar mer imorgon, men ni får ha det så jättebra annars. Puss, puss. Okej, jag orkar inte redigera en video. Jag ska ge lite ljus till mig själv här. Och jag känner att jag fortsätter min vlogg helt enkelt. Jag ska visa er en grej. Jag vet inte om ni ser det här. Om ni ser att jag har utslag här vid. Typ ser ut som spruckna blodkärl. Jag vet inte om det syns kameran. Jag kan tyvärr inte se det för ingen viewfinder på den här kameran. Förlåt förresten att jag inte har smink just nu. En varningens finger till er barn och vuxna. I och med att jag är vuxen och precis gjort det här. Ni vet att det går en trend just nu att man ska sätta ett glas för munnen och suga in luft så att det här glaset trycks mot så det liksom blir vakuum i, på den här läppar så de blir för stora. För stora det. Ja. Nathalie, snart 23 år gammal, kände att shit vad kul, vi gör det. Kände jag i lördags, sen i söndag så insåg jag, shit jag har fått sådana jätteutslag. Alltså det var jättestora utslag sådär, så jag verkligen spruckna blodkärl. Insåg inte riktigt vad det kunde vara för något. Idag satt jag och kollade på Aftonbladet och så såg jag att det var en artikel just om detta, att det är ganska farligt, man kan få grymma, alltså man, en del har fått jättestora sår och blåmärken i hela läpparna. Klickade in på det och såg att alla symptomen som de har fått av det här är exakt det jag har. Så jag antar och nästan 100% på att det är den här suga grejen saken som har gjort att jag ser ut som jag gör just nu. Så gör inte det. För att det gör inte ont eller så, det är bara jävligt fult. Och just nu bara hoppas jag på det försvinner ganska snart. Om det inte försvinner så är det uppenbarligen inte därför. Men ni ska fortfarande inte prova det, för det är inte bra. Men jag hoppas att det är det. För att jag vill inte ha massa röda märken överallt, det är inte så jättekul. Men ja, det var nog det sista jag skulle säga i denna videon faktiskt. Så nu ska jag redigera, gå och lägga mig och sen så hej då onsdag, hej torsdag. I'm fucking loving när veckorna går snabbt. Jag älskar när veckorna går snabbt och helgen går sakta. Men just nu så sitter jag här med glas mjölk och ett sugrör. Man kan inte dricka mjölk utan sugrör och man kan inte dricka någonting utan sugrör och ölkorv. Det får bara fungera en onsdagskväll helt ensam. Andreas är iväg och spelar biljard med sin pappa och några kompisar och så vidare och släkt. Och här sitter jag, forever alone! Ja. Nu rundar jag ner denna vloggen så hörs vi när vi hörs. Hejdå!